Jag undrar hur de tävlande är. Är de på väg upp? Ja. Det verkar vara en samling präktiga äventyrare. Men ska de klara det? Kom in! Välkomna! Skynda, skynda snabbare, upp, upp. Nu ska vi se om du har en rapp tunga och ett gott huvud. Påstående, mitt första är något att dricka ur. Mitt andra är ett högt barrträd. Mitt tredje är vad man blir efter miljonvinst. Mitt hela. Det var på tiden. Bra, du har vunnit en nyckel. Den här gången måste du tänka snabbt och ha god syn. Bra jobbat! Bra! Du har vunnit en nyckel. Den här gången behövs en stark person. Ett litet råd. Tänk dig för och akta dig för fallgroparna. Tänk på hur man spelar kula. Det var snabbt. Bra, du har vunnit en nyckel. Den här utmaningen kan vara en fälla. Så håll ögonen öppna när du går in. Om dörren slår igen är du fångad. Bra jobbat! Bra! Du har vunnit en nyckel. Den här gången vill jag ha en stark soldat. Det här rummet kallar vi för kapellet.
Håll tiden här på Fort Boyard. Du var så nära att lyckas. Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången. Jag visste att vi kunde lita på dig. Bra, du har vunnit en nyckel. Den här gången krävs en vig tävlande. Erövra fortet. Vad hände? Det gör inget. Det går bättre nästa gång. Den här gången krävs en vig tävlande. Glöm inte att ta nyckeln. Vad hände? Vad fick dig att tappa koncentrationen? Den här gången behövs någon som är smart. Du hittar det du letar efter i mitten. Flytta en fyrkant i taget. Jag visste att vi kunde lita på dig. Bra, du har vunnit en nyckel. Den här gången behövs någon som är smart. Jag visste att vi kunde lita på dig. Bra. Du har vunnit en nyckel. Spelledare, bered er på att ta emot de tävlande. Jag behöver en spelare. Kom fram till det här bordet.
Nu måste ni möta spelledarna. Kom fram till det här bordet. Jag behöver en spelare. Kom fram till det här bordet. Jag behöver en spelare. Kom fram till det här bordet. Nu måste ni möta spelledarna. Kom fram till det här bordet. Nu måste ni möta spelledarna. Kom fram till det här bordet. Bra gjort. Nu har ni alla 7 nycklarna. Då sätter vi igång. Kom upp! Uppåt var det! Nu ska vi se om du har en rapp tunga och ett gott huvud. En sluten krets, kotteri, gäng.
Kan jag vara i form av grädde på kakan? Sade när kungen mötte Silvia. Perfekt. Dina lagmedlemmar kan vara stolta över dig. Bra. Du har hittat en ledtråd. Då så ska vi fräscha upp minnet.